och Ida, guldmedalj alltså i singel. Hur kändes det där? Skönt. Vad tänkte du idag på morgonen när du vaknade och visste att du skulle spela singelspel? Helt inställd på att jag vill ha en medalj till. Vad är det som gör att du är en sån duktig bowlingspelare, har du sagt? Jag behåller mitt lugn i kroppen och så kör jag bara. Jag vet vad jag ska göra. Hade du någon särskild taktik idag? Bara tänka positivt och behålla mitt lugn. Och det gick ju bra. Du, nu har du vunnit 2 medaljer. Av 2 möjliga, kunde du tro det när du åkte till Abu Dhabi? Nej. Och då fanns på ännu mer? På tisdag, ja. Hur ska du göra nu då för att ladda om till den tävlingen? Jag tror att jag ska åka till beachen imorgon. On the base winner, presenting Special Olympics.